10. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Start, höger 5 över kön, 40. Lyft, 30. Yep. Höger 4 över kön, nyper 2. Till vänster 3, nyper 2 över kön, 150. Yep. Höger 5, 100. Yep. Höger 3, 120. Pass upp, höger 2, hinder inne, 40. Ja, det är den där framme. Ja. Ja. Höger 4, över krön, till vänster 4, halvlång, över litet krön, öppnar, stort krön, 40. Ja. Krön, 40. Yep. Höger 6, över krön, 80. Yep. Öppen vänster 1 i vägskäl 50, höger 4, lång nyper, över krön 30. Yep. Vänster 4 över krön 30. Yep. Pass upp, vänster 2 halv lång över krön, hinder inne och sten ytter, trång 30. Höger 1, 50, vänster över krön, nyper 3, 80. Yep. Krön i höger 4, 100. Yep. Höger 3 över krön, 120. På 0 vänster i vägskäl, hinder inne, 100. Höger 4, öppna över krön, 80. Vänster 4 till krön, 150. Ja. Vänster 4, 200. Ja. Krön 80, lyft 60. Ja. Vänster 4 till höger 5 över krön 40. Ja. Varning, stort lyft, håll vänster 80. Ja. Krön 60, yep. Höger 5 över lyft 60, yep. Vänster 4 nyper 2 i vägskäl 100, vänster 3 halv lång 60, lyft 100, i höger 4 till krön, i vänster 4 till höger 5 över lyft 40, håll, yep. Krön håll vänster 30, yep. Höger 3 över krön 80. Yep. Höger 4, 80. Yep. Höger 5 över krön, 100. Yep. Krön, 70. Vänster 3 över krön, öppna över krön, 50. Yep. Vänster 4 över krön, 40. Yep. Höger 6 över lyft, 150. Yep. Krön, 40. Höger 4, 40. Yep. Vänster 4 över krön på asfalt, 40. Pass upp, höger 1 i vägskäl, krön till vänster 5, 100. Vänster 3 över krön, sten inne, sten ytter, smalt till höger 2, sten inne, 40. Håll. Yep. Höger 2, sten inne, till vänster 3 över krön, till vänster 3, 40. Ja. Höger 5 över lyft, till vänster 4, 30. Yep. Höger 4, öppna över 2 krön, ner 30. Yep. Varning, höger 2 över litet krön i vägskäl, sten inne och sten ytter 40. Yep, yep. Höger 5, vänster 3, yep. 30. Lyft i höger 2, sten inne 30. Yep. Krön till höger 3, öppna över krön. I vänster 4, 40. Ja. Pass upp, höger 4 över krön. Till vänster 3, lucka 40. Yep. Vänster 3, 40. Höger 2, öppna över lång krön, 50.
Yep. Vänster 3 till kön 20. Pass upp. Vänster 1 i vägskäl 60. Höger 4 50. Yep. Kön i höger 5 40. Yep. Vänster 4 lyft 30. Yep. Vänster 3 till höger 3 halvlång 80. Yep. Höger 3 halvlång över kön till vänster 4 30. Yep. Kön, håll vänster i vänster 3 40. Yep. Kön i höger 3 vänster 3 öppna över kön 60. Yep. Vänster 4 över kön öppna över kön smalt 100. Yep. Pass upp, stort kön i vänster 3 i vägskäl, sten inne. Kön i höger 3, lyft 80. Vänster 3, 120. Yep. Kön i vänster 2, 4, 30. Ja. Yeah. Höger 2, 30. Vänster 4 till höger 5, 180. Yep. Över kön. Kön ner 50. Yep. Vänster 5, 30. Yep. Vänster 2 i vägskäl till höger 4, 60. Ja, pass på. Höger 3 till vänster 3 över kön 80. Ja. Höger 3, halvlång över kön 80. Ja. Vänster 3, nyper 2, 80. Höger 2, halvlång förbi vägskäl 40. Ja. Höger 3, 30. Vänster 3, 40. Ja. Vänster 3 över kön, öppna över lyft till vänster 4, över kön 30. Ja. Höger 5 över lyft till vänster 4, 30. Ja. Höger 3 till vänster 5 över kön, 40. Ja. Höger 4 över kön till i vänster 5, 60. Ja. Kön i vänster 2 till höger 5, 40. Lyft, håll vänster 60. Ja. Höger 2, öppna över kön 50. Yep. Vänster 4, 80. Yep. Höger 4, halvlång över kön 120. Yep. Vänster 6 över kön till höger 5 över kön halvlång 30. Yes. Pass upp, höger 1 i vägskäl på asfalt, hinder inne. 60 mål, 120 stopp. Gasa! Det gick ju bra det med.